Nu sticker det upp. Den kanske har gått av. Har den gått av? Det är lite lugnt. Ja, han gör det. Man skulle inte vara trevlig liksom. Det var det om någon skulle håla dig. Det ser ut som att han har öppen mun hela tiden. Gud vad han är lång. Ja, han är lite lång. Han kan vara efter min pappa när han var liten. Gör det när han hade hår. Oj, oj.